Tjena på passet, händerna Juan Jirmak. Ja, välkommen ska just du där vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag som ni ser på skärmen så ska vi köra ett spel som heter Outraiders. Vi kör med Kevster och Kebab idag. Och det här spelet kommer komma ut den 1 april. Det är just nu demo, och demo finns länken i beskrivningen om vi checkar in det helt gratis. Så checka in spelet helt gratis och testa på det. Vi kör det på vår stream idag, eller vi gjorde det igår menar jag. Det här spelet kommer också komma ut på PS. Det kommer komma ut på Xbox One, Xbox Series X, det kommer komma ut på PS5 och PS4. Så det kommer komma ut på typ nästan alla konsoler som finns där ute. Så det är just nu gratis för demot. Så checka in spelet, varför inte liksom? Och spelet är också crossplay, så du kan spela med folk som spelar på Xbox eller PC. Så du kan spela med liksom alla du vill spela med. Hur awesome inte det? Det är awesome nice. Men i alla fall, spelet Outriders är ett spel som... det är ett RPG-spel och det är ett shooter-spel. Och coola powers som du kan använda. Olika alltså, gubbar, olika klasser kan man säga. Så du kan använda det. Och det finns 4 stycken som har olika krafter, powers, som du kan använda mot din motståndare. Och det finns olika instanser, typ, det är typ som instanser. Alltså det är så här. Du kör olika banor. Och sen så kan du få olika loot. Olika tiers på loot. Finns det så här grå, grön, blå, epic, legendary. Alltså gul, orange, whatever. Så testa på spelet. Gratis beskrivningen. Yes. Du kan också spela single player eller upp till 3 stycken spelare. 3 stycken spelare. Så, det var allt. Ni får jättegärna checka in videon, dra like på videon. Kommentera gärna för vad ni tycker om spelet. Do it right now och checka in spelet i beskrivningen som jag sa. Och såklart, tack till Square Enix som fixar den här kampanjen. Det uppskattas otroligt mycket. Nu drar vi videon och kör vi. Let's go! Men eller hur ska en demot finnas på PS4? Kubu! Yeah. All right. Friendless. Hur fan gör vi nu då, grabbar? Det finns nej, det är här. Ja, kom ner. Vi ska ner, grabbar. Spring. Jag måste logga ut från Friends, som ja. Du sa. Ni får springa med mig. Nej, vi ska hit eller? Vi ska hit. Ja, skoja. Ska bara se om du hänger med. Borde jag höja ljudet, streamen, eller? Låter min mic bra, grabbar, eller? Nej, skit håll. Från min mic. Tack. Alla, kom nu. Nu kör vi! Tog du en brud, säger han? Ja, hon är fan orangehårig. Ja, jag valde ju orangehårig. Wow, jag vill hänga med handling. Åh, jävlar! Jag är ju tank nu så jag ska springa fram och kötta, eller? Ja, jag tror det. Du ska ha dem nära dig. Jag har sån här sköld. Du säger att jag inte kan kasta. Är ni med då? Jag är med. Hej, vad fan, jag kan kasta ett eldlasso. Hej, bakom oss. Men det är folk bakom oss. Jag håller ju tappen uppe. Har jag ljudet? Vänta. Jag har jättelågt ljud nu. Är mitt ljud bra, allihopa? Jag blir healad när jag får kill. Hej, vi möter mongrell! Vi möter mongrell! Oh, jag healar. Jag kan inte ens hoppa ut. Ah, hoppa man, man får ju heal som man dödar. Nej, det är bara jag som får heal sen. Ah, är det du som healar? Ja, nej, jag healar inte. Men... Höger. Brinner upp, eller? Oh, ta den här. Kalla. Oh, vi tar upp en. Elda så. Uff. Oh, jävlar. Det är min. Den är helt störd. As-Ope. Det här spelet är helt sjukt. Här, vänster här. Här får ni ammoklar, va? Ny armor här. Och vapen fick jag. Vilket inte vapen. Oh jävlar, kolla mig rock. Jag får se. Hey. Vad fan fick jag då? I om man grabbar för att gå in. I. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Jag fick någon. Vad fan är... du lotade före mig, det jävla dammsugare, Kebbe. Vadå här? Nej, detta är ammo. Ja, det här är ammo. Nej, men alltså den här jackan ju. Jaha, ja. Var det bara jag som fick jackan? Ja. Kebbe, nice jacka. Vad snodde den? Kör. Oh jävlar! Är det du som gör det? Vad fan är det? Det är slow motion. Ascoolt. Du har ju den roliga. Det här är jävla sjukt. Hej! Det är pitbull! Ja men de springer efter mig! De är på mig här som fan. Mig med, de är ju damp! Springer efter mig som fan gör de. Åh jävla vad bra animationer det är att de brinner upp. Ja. Ser ni inte min gubbe nu när jag har såna sköld på mig? Jag ser inte det igen. Dörrar om! Jag fick en. Alltså det är skitmånga bakom dig, Kevin. Jag vet, jag fixar ljudet. Det är skitmånga! Hjälp! Åh jävlar! Alltså kolla, alla springer efter mig! Jävlar! Varför heter de pitbull? Okej, dörrar om. Åh, vilken kombo vi gjorde! Nice, open the gate, alright. Alltså nu vill man testa den fjärde gubben också, se hur han är. Är ni redo? Jag öppnar nästa. Ja. Helt galet ju. Alltså jag är ju tank, så jag ska gå först. Ni vet, du vill bara ha loot, jävla dammsugare. Nej. Nej, det vill du. Nej, vad är garvad. Det är klart du vill. Åh, jävlar! Va? Jag blev sån här stentank, så ingen kan skjuta mig. Vänta, Sayan, kolla på mig. Här är jag. Okej, är du med? Kan du tänka lite, eller? Tänk med din hjärna. Jag tänkte också säga. Wow, kolla dem! Kolla, allt är mobbning, alltså. Va? Och kolla lådor, nice. Låt. Tänk vad vi har för Linus hela tiden. Kan du tänka?
kan Linus tänka? Käften, spring! Stiga ifrån! Linus, tänk! Stiga ifrån! Åh, fan är man här då? Nu ska vi ska tillbaka. Här, kör. Nej, vi fan ska hit bort. Det enda jag inte gillar är att det blir lite suddigt när man sprintar. Tror ni att vi kommer dö någon gång? Mellas! Var den kul, Linus? Thermal bomb! Ja, den var fet. Skitful. Nej, ska jag vara. Okay. Kolla nu igen då. Kolla, jag är här. Gå tanka nu, Kebbe. Ja, jag går in. Kör! In! Kolla den! Bomb! Jag går in! Åh, jävlar! Tanken är inne. Ja, fan, det är någon bredvid mig. Det är jag. Kolla! Uff! Sitt ner! Mm! Ah! En sån stor gubbe! Spring! Ja. Livsfarlig! Jag kör trippelattack nu! Alltså, oh, det är eldanimationen ser kul ut. Ja, riktigt fett. Alltså, det är bara ett vapen. Det där är nice, bra. Jag kör shotgun. Har du den här jagat mig? Jävla kattfrån! Vad är det för jävla superboss? Hejdå! Alltså, det kommer ut gubbar här som du vet ur dörren. Alltså. Eller jag vet inte, det hade varit kul att ha en fjärde. Nej, det är tre stycken. Nej, nu måste vi loota för att Kebbe tar allting. Ja. Jag har redan tagit nya skor, kolla. Oh, jag fick en skor med nu, Thanish boots. Oh, ditt vapen fick jag också, nice. Du bara sprayar ner dem jävlarna. Slåar! De här troll är som fan. Slåar dem bara. Oh my god, vad snyggt. Jävlar vad man är med min shotgun nu alltså. Holy shit. Vi ska tajma vår ställ. Jag vet. Egentligen borde vi göra det. Nej, nu ska vi lägga sin sån och sen ska vi lägga all kanonåta. Så kan jag kolla! Nej, jag har Kebbe som tog den ut. Aj, aj, aj. Tror du det var Kebbe alltså? Oh, jävlar, min HP! Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! Ah, mitt HP! Jag kommer dö. Aj, jag kommer här. Verkar sjuk. Jag brinner, är det ni som gör så att jag brinner eller vadå? Nej, aj, jag dör. Vänta, fan. Spring iväg. Spring iväg bara, spring iväg. Heal upp dig. Aj, jag dog. Okej. Tanken dog! Tanken ska inte dö. Nej, fan. Oh, nej, det är en boss. Det är en boss, så fan. Well, you just escaped the resistance. Men hur fan... Ej, det är en boss. Kom hit, för fan. Okej, okay, jag hoppar in. Aj. Jag hoppar in när jag slår en. Ja, vad fan, jag kör. Kolla här. Bam, bam! Njukar ni igen? Oh, jag låg. Fan! Kebbe, du får bli en sten! Kan du bli Kebboss? Kom igen, dö! Alltså, vi ska kunna göra någonting för att immobilisa han, men jag fattar inte vilken knapp det var. Oj, fan, jag var mutad. Jag var på de små killarna. Nej, jag dog igen. Jag kan inte reviva mig igen. Jag har dött många gånger. Nej, du pushar för mycket, Kebbe. Måste göra tillsammans. Jag körde ju på de små adsen. Åh, jävlar! Aj. Vi måste reviva. Vi kommer få han snart, alltså. Aj, nej, ut här för fan. Vi kommer få han snart. Ut, alltså, Kebbe. Alltså, detta ljudet. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Alltså, det kommer massa mycket nu. Han är där snart. Oh, akta. Jag vet. Jag kommer dö. Jag dog. Kan vi döda de två här, men så kan du resta sen. Nej, jag går inte. Jag tror vi måste döda vi måste hålla ihop. Ja, de små, ja. Mm. Reser, det är lugnt. De här två är liksom fan. Det är en bakom dig sen med. Det är en bakom dig sen med. Två bakom dig. Alltså, får ni HP när ni dödar dem? Ja. Posten har ett HP. Oh my god, jag med. Ja, jag har med typ ett HP. Nej, alltså wow. Kom igen nu då. Vänta. Jag har inga skott. Nej, toppa det, toppa! Fick du han? Är det bara jag som är där? Kevster, lever du? Japp. Kan du resta mig? Ja, strax. Jag ligger här nere. Jag har nu. Rensa de andra. Okej, jag kommer resta. Jävlar vad de skjuter. Jalla. Åh, jag kan riva dig ifrån nu. Åh! Åh, du kan riva länge ifrån alltså. Eller? Kolla. Han kommer sprängas upp nu. Kommer sprängas. Jäklar, de kommer springa. Kolla. Kolla dem. Alltså, kolla. De ser sjuka i. Jävlar vad många det kommer. Holy shit. Lägg en spell någonting om någon annan. När du slår ska man nog bara springa runt på skott. Alltså animationerna är så jävla bra. Nu kommer han. Oh. Att han ser inte bra ut, grabbar. Okej, okay, tankeläsning. Han är superkastad. Ja. Det är som Magneto. Det är bra Black Focus, kalla. Magneto. Nej, det är som Magneto. Oh jäklar, oh shit. Hoppa in och så kör vi, bara spels. Kör nu, fort. Boom. Spraya på han, ner man. Skjut huvudet, rakt i face. Nej. Skjut. Du säger inte så, Kebbe. Det här var ju lätt. Ställ dig bakom så här, vet du. Kan man se vem som gör mest damage? Jag vet inte, men det vill jag också veta. Så jävla mycket HP. Oh, han TP. Oh, han lägger någon sån blå grej som spräng. Okej, okay, jag har min combo alldeles strax. Är ni redo? Ja, jag är redo. Jag går in nu. Slow. Ja, jag går in nu. Nej, hoppa han ut.
Aj, jag tar damage någonting. Aj, aj, vad händer? Oh, jäklar, jag dör nästan. Hur blir man healad? Jag vet inte. Skjut bara. Då står jag bakom något. Akta de blåa. Akta! Vad är det där? Vad händer? Det är hans sköld. Han kommer explodera, tror jag. Oj, aj. Mitt HP. Aj, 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 aj. Vi är halva nu, grabbar. Har du en combo, Linus? Ja, nu. Nej, jag hoppar in nu. Ja, jag hoppar med in. Så! Ja, jag med. Jag hoppar. Alltså, blir den slowad? Minner den här. Ja, det blir han. Oj, akta. Jävlar, kolla! Nej! Jävlar, du är skitlåg! Akta, de jagar varandra. Vi har... Alltså, han är skitlåg. Jag hoppar in nu. Ja, inne. Hoppar in. Inne lög. Är det din? Ja. Det är min. Ja, jag är med inne. Stör han! Det blir one shot. Första bossen. Nej, ta vapnet. Ta gubbe, är det någon som vet man kan det? Jag frågade innan, men jag har grön. Inte. Åh, blå! Va? Nice, jag fick dem. Va? Nice. Vad fick du? Hejdå. Ja, vad fan fick du? Var får man skott då? Jag har typ inga skott kvar. Jag fick ge i alla fall. Alltså, delar man loot eller inte? Jag har inte fattat det. Jag vet inte, jag har inte fattat det. Man delar. Nej, jag fick ett nytt vapen. Den där stone är så jävla bra alltså. Jäklar. Den här stora killen, bra. Alltså, åh, kolla vad många här är. Stå inte röda. Nej, jag stod i det. Stå i det röda. Och stå inte röda. Åh, jag stod i det. Åh, här ligger nice. Loot. Nice, boys. Easy. Fan, ni stod i all loot. Okej, okay, simpsons. Vilket vapen använder ni? Använder ni i A-kun eller någon annan? Kött i Modok använder jag. Jag har jättelite HP, boys, alltså. Ja, jag med. Här är något mer rött. Linus, du står igen. Akta dig! Nej, jag stod inte alls i den. Jag kollade väl. Nej, det gjorde jag inte. Jag tog ingen damage alls. Nej, jag tog ingen damage. Data har vi buggat. Du ser inte det. Nej, nej, nej. Hittar loot. Åh, loot. Yes. Åh, vilken sniper. Jag kollar på det sen. Jag behöver ammo. Vad hittar ammo, sa du? Kolla det vapnet. Jag fick ett nytt ascoolt vapen. Nej, vänta, kom hit. Alltså, det finns mer loot ni har missat. Kom. Okay. Spring ner här. Under mig här finns det loot. Ja, här. Hej. Jävlar, har vi as mycket. Få cykeln. Jag lägger den där. Jävlar. Yes. Ej, jag fick en legendary. Va? Ja. Jag vill se, jag droppar den. Får jag se. Nej, jag droppar den och slår. Den här fick jag. Den här fick jag. Kör vi. Legendary. Skit. Jävlar, du har massa så här taggar på. Ja. Ha, cool. Jag måste se. Ej, kolla. Jag måste se på dig. Ej, åh, ej. Vad heter den? Kolla. Den heter... Vad säger man? Migraine. Jag tror det är... Va, jag får kolla på din stream så här snabbt. Ja. Ej, vad fan var du? Varför var du så sjuk grejer? Ej, den är eld. Det skulle fan jag haft. Det jävla gris. Niklas, tack så mycket. Let's go. Nej, jag får inga reward. Nej, men denna gången. Alltså, reward. Det är roliga det, grabbar. Oh, reward. Alltså, vågar man sälja grejer igen? Nej, okej. Kebbe får testa. Vi behöver rewards. Vi behöver... Nej. Nu ska jag testa mitt nya vapen. Jag måste ta av. Jag har testat min pizza nu. Det var besög ju. Du är ingen damage typ. Jag gjorde fan med damage. Här är en till låda vi har missat. Det finns tre ammolådor, sådana lootlådor. Vi måste hitta alla så vi inte missar några. Ja, det finns fler. Vad sa du ingenting då, Kevin? Nej, jag är typ död. Leta efter lådor nu med, grabbar. Ja, jag brinner. Jag kommer där. Jag är död. Kebbe! Hallå. Fan, gör Kebbe någonting, eller va? Jag skojar. Jag gör allt. Jag skojar, Kebbe. Jag gör allt. Jag är död. Nej, där snurrar någon allt. Man delar fortfarande på gear, eller noobs. Och boots. Jag tar alla de där uppe, för jag har ju sniper. Gör det. Alltså, vad händer? Jag brinner. Vad fan händer, liksom? Vad är du? Det var någon som teleportade mig. Oh my god, vad händer? Kebbe, du är ju långt åt helvete. Nej, det var, de teleportade bort mig. Ducka då! Kolla hur många som kommer. Alltså, jag är så låg. Jag har inga skott på min sniper. Nej, du är skitlåg. Jag vet, alltså... Den hade en jävla teleport, alltså. Nej, det var fel. Nej, vad fan, hoppa tillbaka! Hoppa tillbaka! Det kommer en jävla bjäst, ser ni han? Han är död. Rest... Vad hände? Och det hilar borta, Var är resten på vila? Vortex. Du kan sitta här och... Nu är du med! Resta mig! Jag kan inte, det är en bomb! Alltså, det är den jävla boss där. Alltså, vad händer? Jag flyger överallt, vad händer? Jag får panik. Sajan, dör du. Nej, jag dör inte. Nu, kolla! Nu blir jag teleportad igen! Ah, det är en boss vi möter. Hallå. Kolla, Sajan, du vill teleportad igen! Ja, vad är det som händer?
Ja, vi behöver döda mobsen. Eller de, alltså mobs är ju de andra. Ja, jag hoppar in nu, i alla fall. Vill ni liksom... Det är en sniper! Kan du ta snipern uppe till höger, Kebbe? Ja, vad är han? Jag tar han. Aaaaah, vi tog uppe! Måste hila mig. Han är död, snipersen är döda. Bra, Kebbe. Jag är så låg hela tiden, alltså. Alltså, de är ju sjuka, de som pushar oss här. Vad fan, alltså. Lilla korv, alltså. Döda bossen, oh. Skit eller hota, Kebbe. Ja, jag har en ny sniper. Oh, jäklar, vilket sikte. 120 rakt i priset. Alltså, kan ni sluta? Kebbe, hur då lota? Alltså, skit du inte längre. Jag står ju med min sniper. Jag ser damage. Ja, visst. Njuka ner. Hallå! Så ja, lot, min lot. Oh, shotgun. Nice. Jag skiter i sniper då. Ja, vapen igen! Ja, vi har ju precis fått en ny sniper som är svinbar. Hur fan fick du vapen denna gången då, den jävla grejs? Men alla fick olika tiden. Jag droppade fel vapen så det försvann min ena. Snart är mitt längre vapen skitdåligt. Hiskaver, hejdå. Jag fick en blå pistol, men den är syns inte. Jag fick en sniper som har 238 damage. Kom hit boys, då. Kom hit boys. Vad gör ni där borta? Men jag fick ju bara kolla läget. Åh, nice. Oh, jag fick någon mössa. Ska vi prova att sälja vapen igen eller? Buggade det eller? Fick skitbra handskar, fick jag. Holy shit, vad bra handskar jag fick. Nej, jag tror mitt buggade. Nej, nu kunde jag sälja.